säger Ebba så är det för att jag är dum och inte fattar något. Så att det är inte arg på mig. Bra. Yes, kan kolla på mig bara. Så skiter vi i kameran. Och så säger vi... Vänta, 2 sekunder. Sådär. Jag står här med Emil Martinsson Lilleberg och vi ska prata lite om matchen här imorgon. Men först så säger vi så här. Hur mår du, Emil? Mår det väldigt bra. Själv då? Jo, men det är bra, bra. Du och Mikael, ni lär er hyfs. Ni frågar hur jag mår också. Ja, det är vi, vet du. Du är som sagt matchens lirare här, eller matchens spelare här imorgon när vi möter Luleå på hemmais. Men innan vi går in på den matchen så ska vi prata lite om din säsong här, din första i Sverige och i IK Sandhamn. Vad säger du om säsongen? Nej, alltså det är ju helt ny liga, helt nytt miljö. Det har varit mycket och nytt spelsystem, så det har varit mycket att ta in. Bo för mig själv, så alltså... Det har gått helt okej. Okay. Alltså, jag har inte några stora förhoppningar innan den säsongen här. Jag bara tar allt och lära och sånt. Och så har det gått både upp och ner och har slitit lite med kroppen nu. Så ja, alltså det har gått helt grejt, vill jag säga. Om man ser hur du spelar så är det, du är en fysisk stor back som du inte är rädd för att liksom ge en tackling eller ta en tackling och sådär liksom. Nej. Men är det som du känner är fortfarande ditt spel eller har du förändrat någonting sen du kom till Sverige och Oskarshamn? Ja, det är ju fortfarande mitt spel. Alltså, jag har slitit med kroppen som sagt och har inte fått sova nu om natten och sånt, så jag har liksom tappat lite sånt. Men alltså, nu blir det bara bättre och bättre, så ja. Jag försöker bygga lite offensivt spel då, men det är defensivt jag liker det. Ja, precis. Men vad hade du sagt, att du inte hade så mycket förhoppningar när du kom hit, men och att spelsystemet har varit lite annorlunda. Har du kommit in i det bättre nu, känner du, eller vad tycker du? Ja, alltså det blir ju bara bättre och bättre och så tappar du lite och så blir det att du går runt och tänker på att så här ska jag spela och inte sån reaktion då. Så det blir sån mycket tänking och lite sånt, men ja, det börjar sitta lite nu faktiskt. Mm. Vad är största skillnaden mellan norska ligan och SHL? Ja, det är lite högre tempo och så är det ganska defensiv liga, så gör det en fel så kan det bli mål och mycket bra fart, så det är vanskligt faktiskt. Vi ska prata om då nästkommande matchen här nu mot Luleå. Vad blir viktigt? För det är topplag vi möter imorgon här. Vad blir nycklarna för att vinna mot dem? Nej, det är att spela vårt spel. Skate, spela fysiskt och liksom lite grit då, inne i matchen. Så jag känner att vi har startade ganska bra de sista kamperna och så har vi tappat det lite under matchen, men jag tror att alla gutta är klara för kamp imorgon. Bara för att jag är lite intresserad, du har ju din norske kompis Mikkel i laget här nu. Blir det mycket att ni två hänger på fritiden eller hur ser det ut? Ja, vi gör mycket, vi hänger ihop och ja, det är fint att ha en norrman här och vi är från samma stad också, så det är fint. Ja, det visste jag inte. Är ni från samma? Det är vi. Jag vet, det är lite, visst, Sverige och Norge är lite samma, men har det varit en omställning för dig att byta land? Ja, alltså lite det att bo för mig själv då. Det är det som är det största skillnaden faktiskt, men det är ju samma land, håll jag på att säga, sån skogs och lite sånt, så det har gått fint. Har du fått besök från familjen och så där, om de kunde komma över någonting? Ja, de har kommit sån varandra månad och sånting med tjejen och så det har varit fint. Sista frågan här nu. Hur går det i matchen imorgon? Vi vinner. Inga siffror? Nej, det tör jag inte. Bra. Tack Emil. Tack.